Tjenare knallkorkar! Det var ett tag sedan. Men det kom ju ut en film här i dagarna som jag bara måste tycka till om. My Little Pony, en ny generation. Jag var en die hard brony på den gamla goda tiden, 2012, så det var givet att jag skulle se den här filmen. Jag försökte faktiskt spela in ett kommentatorspår, men när jag var klar med det insåg jag att minnet var fullt och kameran hade redan slutat spela in för länge sedan. Så jag tänkte sammanfatta mina tankar om detta verk i den här videon istället. Jag kommer avslöja en del om filmen, så om du inte redan har sett den, varning för spoilers. Handlingen går ut på att Sunny, vår huvudkaraktär, ger sig ut på ett magiskt uppdrag att förena de olika ponnysorterna och återfinna enhörningarnas magi samt pegasernas flygförmåga. De försöker hitta 3 bitar av en kristall som, när sammanfogad, ska återställa magin i fråga. Storyn är egentligen i det enklaste laget. Vi har alla sett den 1000 gånger och det var skrattretande förutsägbar. Men samtidigt, en sån här enkel handling är svår att få fel, till skillnad från vissa andra 2021-filmer som tog sig vatten över huvudet. Men skribenterna har inte ansträngt sig supermycket här. Det finns en del smärre logikluckor som hade kunnat täppas till. Till exempel, när gänget ska sno kronan från Pegasus-drottningen, varför gör de det mitt under en fest, när precis alla tittar på? Jo, för att annars hade det ju inte varit spännande. De försöker förklara det här med att det är det enda tillfället drottningen är distraherad. Men hade det inte varit mer logiskt om kronan var inlåst vanligtvis och den togs bara ut under festligheter? Som en vis man en gång sa, det är de små detaljerna som gör det. Ett stort tematiskt problem är dock hur snabbt alla föreställningar om alla ponnysorter tvättas bort. Vi går från utpräglad främlingsfientlighet med grav indoktrinering till att alla är vänner på typ 2 dagar. Jag hoppades faktiskt på att det bara var det här gänget som skulle bli kompisar under denna film och att sammanfoga hela världen skulle bli premissen för G5-serien. Men tyvärr inte. Karaktärerna i sig är också ett problem. Jag hade svårt att engagera mig i handlingen under hela filmen, just för att jag aldrig lyckades bry mig om karaktärerna. I Vänskap är magiskt hade alla i Main 6 distinkta, i stort sett stereotypa personligheter, som förstås utvecklades allt efter seriens gång. Men redan under de 2 första avsnitten kunde jag relatera till dem på ett visst plan, betydligt mer än de här nya karaktärerna. Det är egentligen bara Izzy som har någon personlighet att tala om, oavsett om hon påminner lite väl om Pinkie Pie. Samtidigt tror jag att man inte ska jämföra G5 för mycket med G4. Jag hade hoppats på att G5 skulle innebära en total nystart för My Little Pony, och så blev det ju faktiskt. Jag var lite rädd när hela filmen började med Twilight och gänget, men efter det rullade filmen på med precis lagom många referenser till Vänskap är magiskt. Jag var lättad att det inte blev en Legenden om Korra, där halva speltiden går åt till att karaktärerna snackar om den gamla serien. PS, jag gillar Korra, men det här har alltid stört mig. Den svenska dubbningen var bra, men tyvärr har jag inte hittat några creditlistor. Det var lite irriterande att Pegasi översattes till Pegasus-ponjer och inte Pegaser. Det var också 1 eller 2 för många svengelska uttryck för min smak. Titta, hon fejkar! Animationen var fin, klokt val att göra den i 3D. Det skapar en ny identitet jämte forna inkarnationer. Det var kreativt. Det är en musikal, men alla låtar var poplåtar. Ingen stack riktigt ut, och jag kommer inte heller ihåg någon. Förutom Izzy-sång, den var väl helt okej. Sammantaget är det tydligt att den här filmen riktar sig till en bredare publik snarare än specifikt bronies, vilket i sig är en fördel. För mycket fanservice är just det som drog ner kvaliteten i de senare säsongerna av Friendship is Magic. Men den här filmen blev lite för anpassad åt 5-åringspubliken. En mycket simpel story, enkelspåriga karaktärer, bara poplåtar. Till skillnad från tidiga Friendship is Magic-säsonger, där det var först och främst en barnserie, men med element som även tilltalar de vuxna som tvingas sitta med och kolla. Lauren Fast hade inte varit nöjd med detta. Ja, men inte jämföra för mycket nu. Sammantaget får filmen 5 av 10, också det är bättre än Raya och den sista draken. Må gott!